Jag heter Josefin Karlsson och min stora dröm är att vinna ett OS. I år så ska jag klara av att ta medalj på senior-SM. Det jag vill få ut av att vara med i ATG Hopp och Tarang är att utbyta erfarenhet med de andra mellan grenarna och även att utvecklas som person och ryttare på olika plan.